Jimmy heter jag, köttbonde i nordligaste Jämtland, 37 år gammal. Ja, jakten och det här friluftslivet, det är ju det som har stått mig närmast sedan jag var liten. Alltså, att få ut i skog och mark, och det är sånt liv jag vill leva. Det hade varit så roligt att hitta någon som skulle kunna uppskatta att leva ett sånt här liv lika mycket som jag gör det. Det är väl alla stora dröm att få hitta den där riktigt stora kärleken och liksom verkligen kära ner sig rejält med en kosse. Nej, men alltså det är ju det, när man hittar rätt och det klickar liksom, det är ju det som är romantik. Alltså det händer ju någonting och det är ju svårt att beskriva vad det är. Då försvinner väl mycket av det här förståndet liksom då. Nej, men då är det ju det, man lever ju på känslan, det är underbara. Vill du hitta ditt livs kärlek i sommar? Tveka inte utan skriv ett brev. Gå in på tv4.se och läs mer.